Hej Debbie. Hej. Vad gör vi? Vi säljer gratis öl. Gratis öl. För vilket företag då? För Matrix. Ja, fast vi serverar Miller öl. Och här har vi en tomte till, fast hon visar oss bara röven. Mm. Hur länge ska vi stanna här idag? 11. När börjar vi idag? 5. Nej, vi är inte dumma. Ja, hur många timmar är det sammanlagt? 9. 9 timmar som vi jobbar. Nej, jag är på. Nej, men det får du inte säga. Ja, men i alla fall, vi ska servera folk här. Och de har DJ och grejer. Och... Hej då.